Vi sänder dig nu. Där. Hej! Där. Vad kul. Nu vill jag hälsa alla välkomna. Eller vi vill hälsa alla välkomna till våran timme tillsammans med Videohjälpen. Yes. Varför är vi här? Vi är här för att det är välgörenhet helt enkelt. Såklart. Det är klart man ska stötta alla möjliga välgörenhetsorganisationer. Ja. Så som till exempel Röda Korset. Här som vi har vår lilla... Vad heter den här? Jag vet inte, men här ser ni upp och ner dock, men det funkar. Röda Korset. Och vilka är vi? Vad heter vi? Vi är två artister. Vi är signade på 10 Music Group. Ja. 2 soloartister. Jag har varit med i ett band innan. Och nu heter du? Omar Rudberg heter jag. Jag har alltid hetat det. Men alltid. Ja. Och jag heter Vera Hot Sauce. Och ni kan ju följa oss på Instagram också. Ja, så ni kan det kan fånga med om allt som händer i våra liv. Vad heter du? Official Omar heter jag. Heter du? Vera Hot Sauce. Ja, såklart Vera Hot Sauce. Men du, berätta lite. Vad har du gjort idag? Vad har vi gjort idag? Vi har idag? hängt idag hela dagen. Ja, hur ser livet ut? Ja, väldigt spontant. Va? Gud, jag kollar på mig själv i den där rutan där. Jag måste sluta. Gud, lite vatten. Det var ju typ jättesoft. Men vi har ju, vad har vi gjort idag? Jag har legat hemma hela dagen. Jag med. Jag var ute igår så jag... Ja, det blev väldigt sent igår liksom. Jag förstår. Jag har börjat se på en ny serie. Okej. Som heter The Good Doctor. Ja, just det. Du snackade om den förut. Ja. Gud, jag har glitter i hela händerna. Det har jag också. Det är från ditt puder. Mitt puder? Det är från ditt face. Du har ju fullt med glitter på ditt face. Ja, det är min highlighter. Det är fan din highlighter. Ja, det är min highlighter. Men har du tagit på ansiktet? Nej. Det kanske jag smör så här. Ja, kanske det. Nej, men jag börjar kolla på den här nya serien då. The Good Doctor. Den är väldigt bra. Den handlar om en... Eller är du ens intresserad av vad den handlar om? Vill du veta? Jag vet det. Alla borde titta på den. Den heter The Good Doctor. Den handlar om en doktor som har autism. Och han är väldigt rolig. Det är därför jag tittar på den. För han är väldigt rolig för att han är autistisk. Och det är typ en autism som är lite similar till Asperger. Så typ när så här, en patient kommer in och bara, men vad är mina symptom? Han bara, you have cancer, you're gonna die. Och det gör det typ väldigt kul att titta på. Så alla borde kolla. Det är väldigt komiskt liksom. Det är väldigt komiskt, det är en komedi. Och sen så känner jag mig också som en typ läkare när jag tittar på den. På vilket sätt då? Berätta. Nej, men jag vet inte. Det är bara... Han har så mycket koll på allting. Han är liksom perfektionist. Så han har så stenkoll på liksom all sjukdomar. Och då lär jag mig. Och då känner jag liksom att om någon bara, jag har en böld, så bara, it's cancer, you're gonna die. Oj. Men vill man veta sånt då? Nej, jag vet inte. Jag vill typ inte veta sånt. Vill du veta när du kommer dö? Om du fick så här... Typ, hur eller när? Nej, men om du gick till en typ spådam och bara, du får 10 000 spänn om du får reda på datumet när du ska dö och hur du kommer dö. Hade du tittat på det? 10 000 spänn? Ja. Nej, inte för... inte för 5 öre, bror. Varför? Det är 10 000. Det är 10 000 spänn. Vem vill veta när och hur man dör för 10 000 spänn? Nej, jag vet inte. Jag hade typ velat veta det, för då hade jag kunnat undvika det. Men det är det du inte kan, för det är framtiden. Du kan inte undvika. Ja, man vill säga så här, men Vera, du kommer dö i en bilkrasch om 5 år. Ja, den dagen kommer du inte åka bil då. Ja. Men då är det alltså inte ödet, utan ödet är ju när du väl dör, fattar du? Så du kan inte ändra på det. Fattar du? För ödet är redan bestämt. Det var redan bestämt att du skulle ändra på ödet, fattar du? Okej. Har du gått till ett medium någon gång? Va? Har du gått till ett medium? Ett vad? Till ett medium? Nej. Inte? Vet du vad ett medium är? Nej. Okej, ett medium. Jag ska faktiskt gå till ett medium. För att min mamma går till en tandläkare, en så här som är hon är en så här helt vanlig reko liksom tant. Kan du sluta göra så där? Ja, men det var väldigt skönt. Ja, jag förstår det. Det är bara en sak som jag tänkte säga. Och det är att Alla chattar här. ni Skriver ser här. chatten här. Ja. Jag höll på att säga det förut, men hon var väldigt inne på sin dator. Förlåt. Så här ser ni vad de skriver i chatten. Ja, exakt. 35 minuter senare. Och sen så ifall det kommer in
meddelanden som kommunicerar om Oj. här. Det var... Jag har en fråga. Skulle vi kunna få lite vatten? Självklart så fixar vi det. Tack så mycket. Så kan ni kolla på... Vad är det för skillnad på den här chatten och denna chatten? Det här är den här chatten är, man kan ju skänka pengar. Då kan man skicka med ett meddelande. Och det meddelandet kommer upp i den chatten. Bra grej. Yes. Så jag kommer med vatten. Ja, tack så jättemycket. Vi ska ha det till en lek. Ja, just det. Vi måste börja leka nu. Jaha, okej, jag fick inte berätta om mitt medium. Jaha, just det ja. Ja, Okej, men berätta jag snabbt kan då. skita i det. Nej, men berätta snabbt för jag vet faktiskt inte vad det är. Ett medium är en person som kan se två andar. Aha. Och jag ska gå till ett sånt medium för att jag ska prata med min döda farfar. Aha, men det är väl typ som en spådam ish. Ja, ish. Ja. Jag har alltid velat gå till en spådam. Men det ska bli jätteintressant att... Jag har också velat, men jag vet inte om jag vågar alltså. Varför inte? För att jag vet inte, jag vill typ inte veta vad som händer i framtiden, fattar du? Fast du behöver inte gå till ett medium bara för att veta vad som händer i framtiden. Du kan ju också gå till ett medium för att prata med döda människor. Ja, det är ju väldigt kul. Nej, men då, det är jätteintressant. Ja, det är faktiskt jätteintressant. Men vi kan det är bara prata mer om det här jävligt sen, läskigt. för nu måste vi börja leka. Okej, vänta, vi tar bara 3 kommentarer här då. Hur mår vi? Jag mår väldigt bra. Emma Pennefors. Pernefors, tror jag. Pennefors. Vi mår bra, hur mår du? Okej, vad ska vi se här då? Har ni några Hur den- konstiga vanor? Vart läser du? Här. Har du några konstiga vanor? Ja, jättekonstigt som alla mina närmaste vet. Du kommer ju lära känna mig mycket bättre när jag ska sova hos dig sen när du har flyttat in i din lägenhet. Aha, okej. Och det jag gör är varje gång innan jag går och lägger mig, liksom mina fötter är utanför kanten. Jag sitter liksom, tänk dig på 4 ben på sängen, men mina fötter är utanför sängen. Fattar du? Och så måste jag skaka av mig allting jag har på mina fötter. Men då, det gör väl alla? Nej men alltså jag kanske sitter där i 1 minut och så här. Men det gör jag med. Eller det är liksom ganska normalt för mig. Att skaka av fötterna. Ja, det är klart. Obviously. Och ibland om det fastnat ludd under fotsulorna så tar en handduk där borta. Jag har aldrig träffat på en människa som är mer lik mig än du. Oh my god, sisters! Oh my god, på riktigt, jag aldrig. Det gör det enda som gör det. Jag känner ingen som gör det. Gör du det? Ja, det är klart. Jag tvingar min pojke att göra Sitter det du så också. här och gör det jättelänge så här? Nej, jag sitter liksom på kanten och så borstar jag fötterna. Ja, Och jag sen, sitter ju dogger då. Märkligt, varför kan du inte bara sitta på kanten? För att det är typ konstigt. Man vill ju hoppa in i sängen, då kliver man ju på sängen så här och då så stannar jag och så gör jag så. Men det fastnar jättemycket ludd under fotsulorna. Och det, när man liksom lägger fötterna mot lakanet sen så fastnar det på lakanet. Jag vet! Jag hatar det! Vi är värsta så jag jävla vet. lika när det Jag kommer vet, till jag vet. sängen. Verkligen. Jag ska vara ren till sängen. Men okej, nu ska vi köra en lek. Gud vad varmt det är, förlåt. Jag håller på att bli jättevarm. Drick lite vatten då. Vi har fått vatten. Okej, en lek. Berätta om leken. Okej, leken heter Jag har aldrig. Det kan... Okej, vi tar det sen. Ja, det tar vi sen. Leken. Leken heter Jag har aldrig. Du kanske har... Det är så jävla varmt. Ja, men du får blåsa så här. Leken heter Jag har aldrig. Och det kanske några av er har kört innan. Framförallt innan man går ut. Alltså förkröket. Ja, om ni krökar någon som kollar liksom. Har du gjort det? Ja. Säg. Någon gång har man gjort det. Så här, alltså, sen så behöver man ju inte kröka för att göra det heller. Nej, alltså leken Men jag tror att pratar de vi om. flesta har gjort det liksom. Okej, cool. Men vi ska köra den. Och det är väldigt mycket sexfrågor. Är du redo på det här? Absolut. På det här? Är du redo för det här? Absolut. Och det, vi använder oss av en mobil då såklart. Här. It's my phone. Ja, så att vi... Gud vad jag är förvirrad. Vilken kamera är det? Den. Är det mitten? Det är den nu. Nu är det den. Nu är det den. Okej, den. Okej, cool. Eh, Är du redo? Okej. Nu kör vi. Ska vi köra varannan eller ska jag ställa alla? Vi kör varannan. Det blir roligare. Får man höra din fina klang. Alltså svara på varsin Nej, fråga. man pratar. När vi svarar, eller man dricker ju. Alltså leken går ut på att du dricker när du har gjort Ja, just det, okej. Men då dricker man... Va? Ja, men... Vadå varannan? Okej. Läsa upp Ska vi frågan läsa? varannan. Ja. Jag kör. Okej, kör. du börjar. Eller jag börjar. Ja, kör du. Okej. Jag har aldrig ljugit för min partner om hur många jag har haft sex med. Inte min nuvarande. Nej. I can say. Hur gör man nästa? Bara trycka. Jag har aldrig mått dåligt över mitt partnerval. Jag har aldrig varit förälskad i en kändis. Mig själv. Nej, jag skojar. Dig också. Jag har aldrig drömt våta drömmar. Jag skulle göra varannan jag har ställt förut. Nu är min tur, eller? Ja, Måste vi ens dricka? Det tar ju bara slut jättesnabbt. okej, men ska vi räcka upp handen och säga jag har... Ja, vi bara räcker på den. Okej. Okej.
Jag har aldrig haft en nätdejt. Oj gud, jag har en jättesjuk historia. Berätta. Jag var 9 år och blev kär i en tjej via Facebook. Jag hade aldrig träffat den tjejen. Jag visste inte ens hur hon såg ut, tror jag. Nej. Vi chattade bara. Träffades ni? Nej, aldrig någonsin. Nej, och det värsta är att hon sa så här, hon bara, nej vi kan inte bli tillsammans för att jag kommer ta livet av mig typ. Nej, alltså det var brutalt. Och jag som 9-åring satt där och bara, Oh my god. okej. Och så tog jag bort henne, vi tog bort varandra för att hon ville ta bort mig för hon ville inte såra mig. Nej. Och sen när vi tog bort varandra, en vecka senare så hade jag helt glömt bort för att jag var 9. Ja. Men det var ju brutalt. Det här är det sjukaste Jag jag tror inte hört. mamma vet det här om hon kollar. Mamma, if you're watching. Mamma Rudberg. Jag har aldrig varit kär. Nu dricker vi. Vi får dricka tills det är slut och där har vi mer vatten. Vad sa du? Men dock det här med kär är en sån jäkla grej som jag tänker på väldigt ofta alltså. Vadå då? För jag tycker verkligen det är en skillnad på teenage love. För mig, det jag har känt. Teenage love och vad jag tror kommer vara att faktiskt bli kär på riktigt. Aha. Jag kan ändå relatera till För det. jag jämför mina känslor så som jag betedde mig, hur jag mådde och så med nära vänner till mig som faktiskt varit kära och blivit heartbroken på riktigt. Och då tänker jag så här, men om min kompis blev så där dålig av ett breakup, varför blev inte jag det? Men det, om man processerar ju känslor helt olika också. Jo, men jag verkligen tänkte på det. Jag bara, men vadå, så här dåligt mådde jag ju aldrig någonsin. Jag har aldrig mått så här dåligt att man har dött liksom. Så att jag kan tro liksom att vara kär på riktigt, kär, det är faktiskt att vara liksom kär. Ja, okej, jag Men köper det. men att verkligen gilla någon och verkligen vara jättebetuttad i någon och verkligen så här, älska någons personlighet och verkligen så här, nej men bara digga en person som fan och tycka om den personen. Det är en helt annan grej. Det är väl klart du kan vara kär i den personen och bli tillsammans med en person som du verkligen gillar, men jag tror att så här, jag menar, tror att- jag vet inte om jag har varit kär på riktigt eller inte. Jag tror inte det. Men om du inte har varit det, då kanske du kommer uppleva det och då vet du. Exakt. Så var det för mig. Exakt. Jag har haft flera pojkvänner innan än jag har nu. Där jag varit såhär, men det här känns fett bra. Och sen så träffade jag min nuvarande pojkvän och bara, aha, det är så här det ska kännas. Exakt. Det måste vara skillnad där. Det är klart det är superstor skillnad. Men jag tror också att det är ett förut har det varit att jag alltid vetat att det kommer ta slut. Ja. I mina tidigare relationer har det varit så här, ett förbestämt datum. Att, så här, okej, men, eller det känns som att min relation har varit tidsbestämd. Att jag har haft ett bäst före-datum. Ja, exakt. Och sen så nu när jag träffade min nuvarande kille så är det så här, okej, men vi ska skaffa barn, köpa hund och bo i lägenhet. Exakt. Okej, nästa fråga. Jag har aldrig gått från en fest. Men somnat utomhus. Oj, skål. Nej, det har inte jag gjort. Nähä, Jag är faktiskt mycket mer classy än det där. Liksom. förlåt. Du måste avsluta allt du säger med hörru. Okej. Men nästa fråga hörru. Hörru vet jag så. Jag har aldrig varit otrogen hörru. Hörru. Inte mot min nuvarande partner, men jag har haft problem med det förut i tidigare relationer. Jag har varit mycket otrogen. Vilket man absolut inte får vara. Och jag fattar inte hur jag kunnat göra det. För om min pojkvän hade varit otrogen mot mig nu så hade hela min värld raserat. Man lär sig utav saker. Ja, men jag tror också att för mig det har varit ett sätt att komma ur relationen. Utan att behöva göra slut. Liksom. Okej. Ja, okej. Jag har aldrig haft sex. Snälla liksom. Snälla. Alltså vi har ju världens bästa publik här. Ja, verkligen. Cheers. Okej, Alla meningar måste inledas med på min tid. Okej. Ja, men på min tid så ska vi köra nästa Vi har fråga. klarat av det där, så gåsar alltså. På min tid, jag har aldrig varit tillsammans med min kompis ex. Vet du, jag måste tänka här. Nej, du avslutade på min tid. På min tid måste jag tänka här. Vänta, vad var det för fråga? Jag har aldrig blivit tillsammans med min kompis ex. Nej, det har På jag min inte. tid. Inte jag heller. På min tid heller. På min tid jag hade slagit min partner skulle aldrig, man får inte göra det. Det är klart jag har ju nypt min pojkvän mycket. Alltså jag nyps. Du bara, fucking skit! Nej men jag nyps mycket. Och det blir, alltså, nej okej. Nästa fråga. oj, alltså jag har inte slagit min partner, jag bara drack. Ja. Jag har aldrig gått ut och festat helt själv. Aldrig. Alltså jag har ju det på min tid. Ja. Nej men nu skiter vi i det. Okej. Men jag var i USA nu, för en månad sedan var jag där 1,5 månad själv. Och då var jag själv.
Så att Alltså, jag... helt ensam. Jag har ju kompisar här så, men ibland var jag ju själv. Så att istället för att sitta på mitt hotell eller Airbnb så gick jag ju ut på kvällarna och tittade runt. Och då gick jag ju ut i vissa Checkade klubbar läge. och barer och smög in där. Även fast jag inte fick gå in så gick jag in och bara liksom chilla. Men det var inte så att jag... Yay! Nej. Woo! Jag har nog aldrig gjort det, tror jag. Men jag kollade ju runt lite liksom. Du måste ställa dig upp när du erkänner. Oj, vad jobbig. Men okej. Vi tar bara några till. Ja. Vad är klockan? Oh my god, klockan är 20 över. Men vi har mycket tid kvar. Har Det här vi? har tagit typ 10 minuter. Lugn. Jag har Lugn i aldrig pungen. Jag har aldrig dumpat mina kompisar på festen och gått till en annan fest. Men jag vet någon som gjort. Kollar du på mig? Nej. Jaha. Eller jo, det gjorde jag ju. Ja. Jag menar ju inte dig. Jaha. Ja, okej. Jag har aldrig varit kär i någon med samma kön. I haven't. Inte jag heller faktiskt. Nästa fråga. Jag har aldrig druckit alkohol. Jag har aldrig varit kär i min bästa kompis. Oj, du måste tänka. Eller jo. Oj, sjukt. Ja, men vad fan. Elias är min bästa kompis. Ja men oh my god, snälla. Alltså, jag har inte varit kär i en kompis som jag så här haft kompis innan. Mira till exempel. Nej, jag har aldrig varit kär i Mira. Nej men det är det jag menar. en Alltså, sån oj, vad jag kompis. önskar att jag var kär i Mira. Hon är skitsnygg. Ja, hon är så fan. Mira Vitsas på Instagram. Hon kollar säkert på det här. Undrar om hon gör det. Kan det inte... Gör de inte det så är de ju inte lojal kan jag ju säga. Nej. Okej. Jag har aldrig tänkt på någon annan när jag har haft sex med en person. Får jag berätta vad du sa häromdagen när vi pratade om det här? Vi tog upp den här frågan. Hon bara, vadå? Jag tänker alltid på andra när jag har sex. Gör du det? Ja. Jag har tänkt på alla när jag har haft sex. Aha. Nice. Men alltså det är bara så här för att jag... Nej, men nu, Du kan okej, inte ha haft kanske bra för- sex. Förmodligen liksom. Och då har det varit så att jag har ju varit i mina egna världar då liksom. Så då har jag tänkt på riktigt allt och alla. Bara så här en sekund där, en människa där. Lite så. Ja, du berättade som moln. Mm. Okej, nästa fråga. Jag tyckte nog. Ja, jag har aldrig sabbat en fest. Jag har... Jag fan inte jag. Jag ringde polisen en gång när jag inte varit bjuden. Wow! Bra grej där ändå. I like. Jag har aldrig... Jag har aldrig kysst För mig okänd person. Okej, jag har aldrig kysst en okänd person. Alltså, en person man aldrig träffat förut. och klubbar. Eller är den okänd? Alltså är den icke-officiell? Ja, men då har man ju också gjort det. Ja, det är klart man har. Jag har ljugit om min partner för mina vänner. Alltså hur är den här frågan? Alltså är man liksom har ljugit... Alltså hittat på en lögn om sin partner? Nej men typ att du sagt att du typ inte har en partner. Tina, eller? Nej, det har jag aldrig gjort. Det gör man Märklig väl. grej. Ja. Och bara, jag är inte tillsammans med någon. Ja men det är väl säkert för att... För man skäms. Ja, Ja. för något. Som Jag måste säga, kanske jag har inte- ryck i mitt högra öga. Så ibland så kommer det se ut lite så här. Nu fick jag det. Det är exakt vad jag gjorde. Jag har aldrig haft telefonsex. Nej, aldrig i livet. Va? Aldrig någonsin. Jag tycker det låter så fruktansvärt stelt. Jag har. Så fruktansvärt stelt tycker jag. Nej. Jag cringear sönder. Va? Ja. Vet du hur mysigt det är? Men jag har aldrig haft det så jag kan bara tänka mig Sorry sitta där och mom. bara- Sorry mom. Men jag har. Faktiskt Nej. många gånger. Ja, men Men jag när man förstår är om borta från om varandra. du skulle ha det med din partner, absolut, det är väl en annan grej. Men... Ja, men det är det jag har haft. Jag har Ja. inte haft det med random. Om inte typ... Här fanns det inte något som heter chattroulette? Jo, Alltså jag... där har jag varit inte mycket. Jag också! Jag och mina tjejkompisar åkte ut till hennes Gud. landställe Ja. och klämde på varandras rumpor i kameran. När vi var typ 12. Jag kan verkligen relatera till det. Gud vad roligt. Och jag fann in på chattroulette för typ så här 2 veckor sedan. Jag och var mina inne kompisar. här om veckorna också, bara för att kolla, men det var skittråkigt. Ja, det är så fucking tråkigt. Det var jättekul innan man liksom hade upptäckt sex, innan man hade börjat utforska sex. Ja, plus att förr i tiden var det inte lika mycket äckel. Nej. Hur säger man äckel? Äcklon. Äcklon på där. Äckel kanske. Nu är det ju typ Men bara äckel. det var inte lika mycket äckel. Nej. Det var inte lika mycket äckel. Jag vet inte. I don't care. Skitsamma, ska vi byta spel eller? Jaha, okej, vi hade några frågor kvar, men det kan Okej, vi... men kör absolut. Ja, men kör då. Ja, oj. Okej, vi rappar på. Jag har aldrig haft ett Ett förhållande.
Okej, det där får vara fan vara sista frågan. Nu kör vi lite kommentarer. Vem är er favorit-youtuber? Alltså jag kollar sjukt mycket på Therese Lindgren. Och på Jocke och Jonna. Men Jocke och Jonna kollar jag på för att de precis har fått barn och jag älskar barn. Jag vill ha barn nu. Alltså idag helst. Helst igår. Förra veckan. Favoritlåt just nu? Jag kollar väldigt mycket på Jeffree Star. Han är så för jävla rolig alltså. Det var inte svaret på favoritlåt just nu. Nej jag vet. Men favoritlåt just nu är typ alla Ariana Grande-låtar just nu. Jag är helt besatt av Ariana Grande. Min är Paul Thank Walker, you next. Rest in Oh my God. Peace med Muddy Wonder. Thought I would end up a shine. But it wasn't a match. Okej, vad gör vi nu då? Men vi ska kolla kommentarer. Omar, det heter förälskad. Ja, man kan vara förälskad i människor, menar den här personen. Vadå? Att det du har varit är förälskad, inte kär. Är det en skillnad? Ja, 100%. Förälskad låter Men förälskad, väldigt... det är ju liksom när man är så här fjärilar i magen och precis har träffat någon och bara piripir. Ja, exakt. Det är exakt det jag menar. By the way, vi kanske borde säga att ni måste swisha in pengar. Ja, till just det. Det måste vi göra. Okej. Vad går pengarna till då? Pengarna går till... Ni kan swisha 54 kronor. Det går till ett matpaket för en person. 83 kronor går till rent vatten för 100 personer. 83 kronor. Ganska mycket. 106 Eller lite för så mycket människor liksom. Ja, precis. Den där visar, för man klickar där ifall den dyker upp. Så dyker livechatten upp. Åh, Sigrid! Hej! Det där är min bästa kompis pojkväns lilla syster. Vänta. Vera, vad tycker du om Luna? Alltså din bästa kompis hund, hon är bäst. Ja, okej. Och 106 kronor vaccination av 20 stycken barn. Ni borde ju bara swisha. 54 kronor, 83 kronor eller 106 kronor. Ja. Beroende på Och var plånboken tillåter. Och exakt. Och om ni inte kan swisha någon av dem kan ni swisha mindre. Men tänk om alla kan swisha någonting. Då kommer man in och upp till de här summorna liksom. Så det är inte så svårt. Och swisha till nej jag säger det lite smartare här. 123 305 23 47. Alltså, swisha till 123. Jag är så jävla dålig på det här. Swisha till 123 305 23 47. Det tog dig 3 sekunder. Jag tror att det står här. Ja, det gör det fan. Lolliga där. Okej. Vilket tryck jag fick där. Men snälla, kan jag lägga ner? Ja, faktiskt. Stop it. Tänk om jag skulle sitta så här hela tiden. Vet du hur irriterande det här är? Här, okej, lite frågor. Vart är Elias då? Elias är i Sälen. Jag skulle följt med. Alla mina bästa vänner är uppe i Sälen. Och jag skulle följt med. Men jag stannar hemma. För att du ville träffa mig. Ja, bland annat. Ska bli kul. Och se dig i Melodifestivalen, Omar. Ja, hur känns det? Hur känns det? Det känns bra. Jag är... om ingen hörde så ska jag vara med i Melodifestivalen 2019. Vad heter din låt? Om och om igen. Om och om igen. Jag kan inte låten, men jag kan det ändå. Ja, exakt. Tur att du inte kan den för du skulle typ råka sjunga på den. Ja, 100%. Du vet att jag är en person som suger på alla hemligheter. Ja. Eller grejen är, inte Men riktiga inte hemligheter så, men liksom råka försäga sig. Jag råkar försäga hela tiden. Typ såhär, Vera, säg inte att du ska släppa det här. Så bara, jag ska släppa det här by the way. Ja. Inte bra. Nej. Men jag ska inte, spela inte låten för mig. Nej, jag ska inte. Men Jag det tror att jag har känns... hört den. Men... Så. Vad ska jag säga? Jo, det känns bra. Jag är jättenervös för att jag har ingen aning om vad responsen kommer att... Man är ju nervös varje gång man ska släppa någonting. Men den här gången är jag verkligen extra nervös för att det här är både annorlunda för mig och för alla, men såklart alla jag har jobbat med. Alltså den här låten är jätteannorlunda. Jag sjunger jättemycket svenska på den. Det har jag aldrig gjort förut. Okej. Och det är reggae-vibes. Aldrig släppt någonting som är reggae. Nej. Så det är lite annorlunda. Lite annorlunda. Ska vi ta lite fler? Vad är eran etnicitet? Alltså vart vi är ifrån. Jag är så sjukt svensk. Du har inget på något annat ställe? Nej. Inget alls? Nej, inte norsk? fast grejen är, jag skulle verkligen vilja göra den här, du vet, där man kan kolla upp vad man... Ja, men långt bak i tiden. Ja, men jag tror, alltså vad jag vet så är alla från Sverige. Men min pappa när han var liten hade svart, jättekrulligt hår. Så han, och det är väldigt otypiskt liksom
svenskt påbrå. Mm. Så det skulle vara väldigt intressant. Jag tror att han kanske har någonting från något annat land. Ja. Det skulle vara väldigt intressant att se vart ifrån. Jag är typ 100% venezolano. Venezuelano. Latinamerikan. Men jag har lite blod från Spanien och Holland. Oklart. Men Yes, girl. det är ju väldigt lite. Det är ju lite längre bak i generationen. Var du sån när du var liten som bara, jag är 5% holländsk? Nej, jag visste inte det då. Jag fick reda på det här bara några år sedan. För jag hade kompisar typ i min klass som bara, jag är 10% tysk. Man bara, grattis! Ja. Sigrid, Vera, du vet väl att Luna åker lite skidor i smyg? Haha. Ja, det är en hund. Världens bästa hund. Min bästa kompis har världens bästa mops. Jag är gudmor. Jag ska köpa en hund också. Det vet du va? Jag har fått in lite swishar. Då kan ni se dem här. Så har Malte skrivit här. Ifrån Alvina. Ja. Som hälsar att ni är... Tack detsamma verkligen. Det var Malte som skrev det. Ja, och sen så också Sofia. Tjoälsk. Joel. Så dyker det upp här mer. Ni behöver inte scrolla upp här. Och sen så händer det grejer jättemånga som är intresserade i chatten. Ja, gud vad roligt. Det är skitbra. Ja. Planer om album 2019? För mig? Säger då... Ja, jag får ju kanske inte säga det, men ja. Nej men vadå? Lite? Alltså, så här. Ja. Skulle du kunna tänka dig ett album att släppa 2019? Ja. Jag vet inte faktiskt. Nej. Men... Jag har så mycket musik så att, det kommer komma ett album. Det kan ni lita på. Och det kommer komma släpp rätt snart igen. Så att ni borde hålla väldigt mycket koll. När fick du veta att du kom med i Mello, Omar? Och Vera, vill du vara med i Mello? Ska du börja? Du svarar ganska så. Ja, ganska fort. Jag kommer inte vara med i Mello. Av den anledningen att Mello är nog inte rätt plattform för mig. Dels musikmässigt. För att jag tror inte att min musik hade gått bra i Mello. Och sen så känns Mello som lite fel forum för just mig. Jag är mer en person som byggs underifrån. Liksom. Underground, techno, hiphop. Liksom. Men när fick du reda på att du kom med i Mello? Jag hade ju tackat nej flera gånger. Det är som Let's Dance, alla tackar nej, sen tackar alla ja. Ja, men lite så. Nej, men, så jag tackade nej så kanske 3-4 gånger. Och sen till slut så var det liksom 3 dagar kvar innan presskonferensen. Och då fick jag ett sista samtal. Och så var jag tvungen att tänka på det igen. Så bara, fuck det. Och så bara, vet ni vad? Tjup! Aldrig ja. Och så sa jag ja. Och så tackade jag ja och... Känns det bra nu? Det känns bra. Jag håller på att jobba vidare på låten. Jag vill att den ska bli så bra som möjligt, verkligen. Så att, nej men det kommer nog bli nice. Det är väldigt udda. Så att, det var ju det jag var lite rädd för. Men det är ju aldrig fel att liksom bara chansa. Nej. Och bara så här, ja men det är udda, det är lite läskigt, whatever liksom. Det är verkligen så just nu för mig. Så att det var mest därför. Jag vet, jag måste verkligen... Ja, du måste lägga ner dem där. Men du älskling, ska vi ta lite fler kommentarer lite senare och gå vidare till en ny lek? Absolut. Vi ska ju då köra pekleken. Ja. Vet du vad pekleken är då? Ja, Ja, vad är det då? Kan du förklara? man pekar. Ja, alltså, grejen är så här, pekleken. Den som har gjort vad? Eller ja, exakt. Den som har så här. Det är... Nu ska Omar förklara här. Förstört en dator. Då ska man peka på den man tror typ skulle kunna förstöra en dator eller som har förstört en dator. Den som skulle kunna vara kapabel till att göra de här grejerna. Det är det man pekar på. Antingen sig själv Man får eller på varandra. påståenden och så ska man peka på vem man tror. Man får peka på sig själv. Ja. Okej, första kör vi då. Vem är mest pinsam? Yes. Men dock eftersom att folk är ju, du är väldigt, väldigt liksom öppen i allt du säger. Och du har bara så här, du skiter i. Du bara säger hur du vill säga det. Jag tror att många människor
inte är så. Nej. Och när man är med sådana människor kan de tycka det liksom awkward. Och då blir det awkward. Men jag tror inte du är awkward. Nej. Fast Fattar jag du vad jag är menar rätt pinsam, jag gör mycket märkliga saker. Jo, men det är jag också. Men du tar Norden, tror jag. Okej. Vem är bäst i sängen? Oj, det är jättesvår. What the fuck? Jag tror att du är ganska bra. Det är vad de säger. Det är vad de säger. Not even a joke. Okej. Omar är bäst i sängen. Får jag den då? Ja, du får Får jag den. äran att få den? Du får äran. Sjukt. Vem är nyktrast? Det är nog också jag. Ja, det tror jag också. Det är nog jag. Vem är okänsligast? Oj, det är jag. 100%. Eller nej, jag ångrar mig. Det är du. Okänsligast? Ja, alltså vem typ gråter minst? Vem är liksom... Ja, den som är hårdast. Ja, det är nog du. Jag tror det. Jag gråter för allt. Ja, men För dock så allt. betyder det ju inte att du är känslig för det. Utan det är bara så du hanterar Ja. emotional Den är svår. stuff. Ja, den är väldigt svår. Jag vet inte faktiskt. Vi tar dig bara. Det blir Ja, bra. vi tar mig då. Vem är mest pervers? Ja, absolut. Alla veckan. Jag har aldrig träffat en människa som är mer pervers än Vera hot sauce. But it's fun, okay? It's fun. It's really fun. Vem är klumpigast? Det är typ... Jag vet inte. Jag vet inte, det måste vara... Jag vill säga mig, för jag gillar mig ganska mycket. Men man kan ju... Jag spiller. Jag vet inte. Skitsamma, Vi nästa tar bara. nästa. Vem är mest feminin? Det är nog jag. Ja, det är det väl obviously. Fast å andra sidan inte, för jag är otroligt maskulin. Fast mer än mig. Jag vet inte. Typ inte. Nej, jag kanske är mest feminin. Ja, men det tror jag verkligen. Fast jag tror att jag är väldigt maskulin för att vara tjej. Ja, men det är det ju. Jag är ganska grabbig. Okej, Där. nästa. Vem har haft sex flest gånger? Jag, 100%. Absolut. 100%. Ändå är jag bättre. Det var bara ett skämt. Vem tål minst alkohol? Det är väl typ... Nej, det är typ jag. Ja, Faktiskt. jag vet. Ja, jag tror Nu inte. för tiden blir jag... Alltså jag blir helt väck på 2 sidor. Jag skojar inte. Det är helt otroligt. Och ibland kan jag ta 5 shots och jag känner ingenting. Det är jättekonstigt. Ja. Vem brukar bli fullast? Jag. Ja, det är nog du. Det är jag. Blir aldrig för full för att jag tycker det är så jävla I onödigt. get drunk and do bad stuff. Vem speglar sig mest? Vem kollar in i skärmen hela tiden liksom? Nu kommer någon in här. Ja! Dels har jag fått donationer. Ja. De 2 senaste här. Ja. Ah. Älskar er. Fråga drömjobb om inte artist. Love you guys. Okej, vad säger du? Jag skulle bli kriminolog eller kirurg. Drömjobb. Typ så här. Sjung. Vad skulle jag vilja bli? Jag är lite sjuk i huvudet här faktiskt. Aha. För att jag älskar ju filmer där karaktärer är så här kriminella och gör bara sjuka grejer. Ja, du vadå? Du ville vara kriminell. Typ. För det är ganska kul, ser det ut som. Men vad för typ av kriminell? Det här är jättegrovt, jag vet inte om jag kan säga det här. Jag säger inte om det är jättegrovt. Nej, men det är faktiskt ganska grovt. Okej, men Fast det är inte så att man dödar folk. vadå? Absolut Typ inte. rånare? Typ, fast en annan sorts. Lönnmördare? Nej, ingen mördare på något vis. Jag kan ju inte mörda människor. Börjar du tvätta pengar? Typ. Jag skulle verkligen så här. Har ni sett Oceans 8 med Rihanna och alla de här brudarna? Nej, jag har inte sett Kvinnorna det. som Jag har kör den inte här sett filmen. De är badass. Det jobbet skulle jag vilja köra. Schmack, det schmack! Exakt det jobbet skulle jag vilja göra. Okej. Vem kommer dö först? Jag. Jag kommer dö Absolut. först. 100% jag. Absolut att du dör. Jag kommer dö först. Jag dör. Vem har rest mest? Oj. Oj, jag har ingen aning vart du varit. Jag har rest väldigt mycket. Jag har också rest väldigt mycket. Okej, pass. Pass, ja, skitsamma, fuck det. Vem är Vem är coolast? Det är typ du. Tycker du? Ja, du är kan jag få faktiskt- äran för den? Du fick äran vem som är bäst i sängen. Ja, jag kan absolut. ta coolast. Ja, Här. du är verkligen riktigt cool faktiskt. Vem skulle ställa upp i Paradise Hotel? Aldrig jag. Aldrig. Inte jag heller. Hell no. Driver ni? Hell Jag no. har inte ens den personligheten. Så nej, det går Fast inte. jag har gjort en väldigt rolig Instagram-video där jag går upp från stranden och säger jag är här för att spela spelet. Så kanske jag. Jag skulle inte kunna. Nej, okej. Vem onanerar oftast? Det är typ jag. Det är jag.
Det är 100% jag. Nej, för du har ju Ända också sedan jag skaffade du min är partner. womanizer. Du har True, partner. fast det gör ingen skillnad. Fast absolut att det gör. Okej, du kan ta den. Absolut. Vem spelar mest datorspel? Absolut jag. Ja, 100%. Vem la oskulden först? Alltså, Vi borde inte ta den här för Nej, det kommer en lek sen. ja just det, det är fan sant! Bra där! Vem klagar mest? Jag! Ja, vi pratade om det förut. Aha. Okej. Vem var mest pålitlig? Du. Ja, du är mer lite så här. Jag är lite Du är snaky. mer lite, ja, en liten snake liksom. Ja. Look Vem, what you nej made men me nu do. har den börjat... nej, vem har finast fötter? Oj. Jag har typ ganska fina. Jag har också så fina fötter. Jag har verkligen så fina fötter. Bra, tar vi nästa. Fuck det här. Vem är den största romantikern? Den är typ svår, för jag vet inte. Jag är Du inte, känns ju inte så romantisk. jag är inte romantisk. Men jag är inte heller så romantisk, för jag orkar inte lägga ner tid på det. Nej. Fast jag kan vara väldigt romantisk. Jag är väldigt romantisk just nu. Bara för att jag är otroligt kär. Jag har ju aldrig varit otroligt kär, så Nej. jag har ju aldrig kunnat vara så romantisk. Nej. Vem flörtar mest? Det är väl... Du. Fast jag är sämst i hela världen på att flörta. Alltså det? hemskt sämst verkligen. Men jag tror jag flörtar mycket utan att tänka på att jag flörtar. Du ja. Fast kanske inte så mycket just nu dock. Eftersom Nej. Fast jag har väldigt flörtig personlighet. Ja, men det kan man ju ha. Men jag tror Men flörtar med avsikt för att flörta, då är det du. Ja, I guess. Men sen så suger jag på det. Vem är barnsligast? Jag är Hur makes barnslig. this sense? Du är coolast men ändå barnsligast. Men jag är så barnslig, skämtar du? Men riktigt cool. Jag äter typ ingen mat, jag gillar korv med bröd. Helst de här hotdogsen. Jag gillar att göra barnsliga saker. Vem är snyggast? Oj, det är du. 100% du. 100% om mig. Jo, med dina drag. Kan vi bara snacka om drag? Och bara, kan folk bara så här se den här brudens cheekbones? Jag har aldrig sett något sjukare. Men vadå, du är exakt likadan. Nej, absolut inte. Jag träffade dig, typ så här, första gången jag träffade dig, jag bara... Har du jättemycket kontor? Du bara nej. Jag bara wow. Jag trodde du skulle fråga, var har du fått den där cheekbones ifrån? Vart har du köpt den? Ja. Men du har verkligen sjuka du fattar inte alltså. I don't know. Okej, ska vi ta lite frågor? Ja, Och sen lite frågor. så kör vi. Måste hålla lite koll på donationerna. Fortsätt swisha in pengar. Do it, do it, do it. Do it, do it, Vem do är it. mest beroende av selfie säger Vilma Ingesson. Nej men vänta. Vilma Ingesson. Ingesson. Wow. Det är typ jag. Fast jag tar inte så mycket selfies. Förutom om jag ska skicka snaps. Jag tar aldrig selfies. Nej, typ inte jag heller. Fortsätt bomba med alla vet att vi ska sjunga. Vad är det här? Sjung då. Vad ska jag sjunga då? Work, work, Nej, nu work, ska de work, filma, work, jag work. orkar inte. Work, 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 Vad ska jag work, sjunga work, då? work. Nu fick jag jättemycket press. Jag blir jätteblyg. Sjung och sånt eller här. mussa. Nej. Du det här säger så. Ja, det Kan inte vi ta det lite senare? Okej. Vi tar det lite senare. Vad är klockan? 41! Ska vi köra den här? Nej, snart. Några till. Max, inget... Max, tack för att du sjöng Okej, vänta. pengar. Om jag sjunger La Mesa-refrängen så sjunger du en av dina refränger. Aldrig i livet. Varför jag kan inte? inte sjunga på beställning. Men sluta! Det kan inte jag heller då i så fall. Nej, okej. Men vi kan sjunga tillsammans. Okej, vilken låt ska vi sjunga tillsammans då? Jul. Nej. Jul. Ska vi sjunga någon jullåt? Ja, vilken jullåt kan vi då? Tipp, tapp, tipp, tapp, tippe, tippe, tipp, tapp, tipp, tipp, tapp. Nej. Gå på... Nej, det går inte. Gå på bord. Tysta är ljusen. Det går inte så. Det går inte så. Jag vet inte ens vilken låt det där är. Tipp, tapp. Jag har bara hört en del. Tipp, Den enda tapp, låten tipp, jag kan tapp, som är typ tipp, en tipp, psalm, tipp, det är så här. Ute i vår hage där växa blåbär, sjung hjärtan. Men jag skojar inte, alla vill att du ska sjunga. Okej, nu får du sjunga. Varför ska jag? Jag vill sätta på instrumentalen till någon låt. Okej, sätt på... Nej. Rihanna, karaoke. Nej men gud. Kan du All of the lights? All of the lights. Nej, typ inte. Okej, men du kan sjunga med. Kiss it better med Rihanna. Baby. Extra fat on Hör man in här? All of the fuck. Kom igen
Turn up the lights in here, baby. And the pride, I want you to see this. Turn up the lights in here, baby. You know what I mean. Want you to see everything. Want you to see all of the Jag ska inte försöka, det sjunger helt fel. black cars. Shooting star. Like the black car. Jag tror du sjöng Black Hawks. Jag bara, nu! Jag dör. Black Hawks, superstars. Okej, vi glömmer det här nu. Jag tror att jag dör. Jag svär att alla skrattar med oss just nu. Alltså, så här, vi är roligast av alla kan jag Oh säga. my god, kan vi köra den här nu? Ja, då kör vi den där. Okej, det vi ska göra nu. Det här är det sista vi hinner med att göra. Ja, men sen ska vi ta lite frågor efter. Kanske ta det här igen sen. Okej, vi kör då. Vi förklarar hur vi ska göra det här. Ja. Okej, du börjar. Okej. Du vet ju inte. Okej, så här. Vi har skrivit ett par frågor var. Vi har skrivit ett par... Lägg av. Jag Klockan kommer är ihåg. 44 måste du... Jag kommer spy. Okej, Jag måste vänta. Oh girl. det vi ska göra kallas Pandoras ask. Okej. Det här är en sån här som man snurrar på. Fokus nu, Omar. Och här i ligger det massa frågor. Det är 5, nej vi behöver inte säga hur många frågor det är. Det är frågor till mig, det är frågor till Omar, sen är det några frågor till Du har skrivit båda. frågor till mig, jag har skrivit frågor till dig. Vi har skrivit namn på Vera-frågorna och Omar-frågorna. Och sen så har en kompis då som heter Joel Sell, Skrivit några frågor till oss tillsammans. så där det står Omar och Vera. Och där ska vi svara på båda. Okej, nu kör vi. Blanda! Okej, ja får jag börja dra frågan? Oj, det ligger en här uppe. Oj då. Oj. Okej. Okej, Om din... Omar. Pinsammaste som hänt dig? Pinsamt som hänt mig, det var väl typ när jag var så här, nu är det jättespontant komma på det. Men när jag var yngre, jag har inte gjort det på ett par år nu, thank God, för att det var Onanerat så alltså. jobbigt. Nej, men kissa på mig när jag sover. Jättemycket problem hade jag kissade på mig hela tiden. Och när jag var i Venezuela då, jag var 13. Så sov jag ju då hos mina morbröder och så. Och man vill ju inte kissa på sig. Nej. Men jag såklart kissade ju på mig nästan varje natt. Och det var hemskt. Jaha, okej det var är den. väldigt pinsamt. Ska vi snurra eller ska vi bara dra frågor här? Nej, fuck det där. Okej, det här är Nu din. drar vi bara. Omar, hur var det när du förlorade oskulden? Kort och gott, det gjorde faktiskt väldigt ont. Alla bara what the fuck när jag säger det varje gång. Men jag hade så jäkla ont så att vi fick avbryta efter ett tag. Sucks to be you. Sucks to be you right now. Nu får jag dra. Okej, Det gjorde verkligen jätteont. det är inte så trevligt. Nej. Vera, har du en konstig fetisch när det kommer till sex? Oj. Där det står Omar och Vera, då är det alltså så här vi som har skrivit till varandra. Ja, Och exakt. när det står Omar och Vera, Då är det en fråga till annan. båda. Ja. En konstig fetisch? Alltså grejen är, jag har typ ingen riktig fetisch. Gillar du när man slickar på dina tår och suger dem lite? Nej, det är Inte? faktiskt ingen fetisch jag har. Nej. Däremot så tycker jag om väldigt mycket beröring. Alltså jag gillar beröring kring brösten, jag gillar typ kyssar, öron kanske. Jag Öron är älskar helt när sjuka. folk, ja men öron är galna, det är för många. Ja. Jag gillar liksom att bli så här tagen på öronen eller slickad på öronen. Trevlig grej. Very nice. Very nice. Very nice. Okej, Omar, din tur. Omar och Vera, berätta över något ni skäms för. Oh my god. Vad Alla kan mina det ex. vara? Thank you. Next. Nej men något jag skäms för. Vad Alltså jag skäms över att jag hade för? en hästblogg. Jag skämdes ju när jag kissade på mig, men jag tror inte jag skäms något över nu. Nej. Har du läst min hästblogg?
Hästblogg? Ja, jag hade en hästblogg. Nej. Skämdes du över den? Ja. Gör du det nu? Båda. Jag hade, min första blogg hette Vera Kramis med 3 Z. Ni kan gå in och läsa om vad jag skrivit där. Vera Kramis, din tur. Okej. Vi måste göra det ganska snabbt. Vi har bara 11 minuter. Det är ganska bra. Vera, vilken var din första tatuering och varför gjorde du den? Oj, som ni ser, jag har jättemycket tatueringar. Men min första tatuering jag gjorde var på mina smalben. Och det står Pretty Woman. Och jag gjorde den hemma med synål och Wow. med synål, tråd och bläck från Panduro. Och gör inte det. Don't. Det kommer vara jättemycket blodförgiftning och dö. Ja. Vill du inte ha. Men jag gjorde en faktiskt, eller min kompis gjorde den på mig. Sen så gjorde det för ont så jag var tvungen att göra det själv. För det känns bättre. Nej, det är helt otroligt alltså. Ja. Och jag gjorde, varför jag gjorde den? Jag vet inte, jag ville ha den. Och jag höll på att stava fel på woman. Ja. Så Tragiskt. you won't do it. Var det jag eller du? Det var jag. Ja. Det var du menar jag. Okej. Omar, ditt värsta sexminne? Alla. Nej men ett one night stand som jag hade. Som bara var jättenasty. Det var den kvällen jag kom på att jag är inte en one night stand kind of guy. Sen så har jag gjort det efteråt också. Men, Det var bättre. ja men det är fortfarande inte nice. Jag förstår inte den grejen. Jag förstår 100% att one night stands not is a good thing. No, it's not. Okej. Omar och Vera, ert värsta sex. Ja, den är du typ svarat på. Ja, det är ju den här jag tänker på. Jag vet inte om jag vågar säga mer för jag vill inte vara elak mot den personen. Men jag kan svara. Mm. Mitt värsta sex. Wow. Vilket är det? Det kanske var när jag förlorade Alltså oskulden. en av mina värsta sex var ju när jag förlorade oskulden. Ja. Men mitt värsta sex var nog också när jag förlorade oskulden. För att vi var så himla unga. Jag var 13. Så... Och jag hade typ inte kollat på så mycket porr innan så jag visste ingenting om sex. Och vi hade alla kläder på oss. Vi bara drog ner byxorna. För det var så jag trodde man gjorde det. Och det var så dåligt. Så dåligt. Vart var det? Vill du säga det? Ja, det var i min säng. Med kläder på? Ja. Han hade kommit hem till mig efter skolan. Wow. För vi skulle banne mig ligga. Vart det ingen bra. Så, Nice! luckily I'm not gonna do that again. Omar och Vera. Vilken position är er favorit inom sex? Wow, Vilken position Joel. är vår favorit inom Bra sex? där, Joel. Oj. Oj. Jag är väldigt öppen så jag kan ju svara på den här. Det var typ det vi snackade om förut, vad är det där? Ja, 100%. Då håller jag med om. Okej, om jag håller med dig, jag vågar inte säga det själv. Liggandes på mage. Alltså, jag ligger på mage. Ja, exakt. Och från när du ligger killen med ligger över. Ja, då, precis. liksom. Ja. Raklång, som en pinne. För det blir som tajtast då blir det så här. Då går det fort. Smack, smack, smack. Okej, Omar och Vera. Omar och Vera, gör ert fulaste ljud. Sluta! Det där var det keffaste jag har hört. Vänta, jag har ett. Vänta, lyssna. Det är bara läskigt. Det där är inte fult. Gör ditt fulaste ljud. Men det är så sexigt. Jag hade inte kunnat gå upp och bara, kan jag få ditt nummer? Ja, det var lite roligt Gör ditt faktiskt. fulaste ljud. Jag gjorde ju det precis. Ja, gjorde du det? Det lät som en döende varelse. Okej. Fair enough. Omar, beskriv din drömpartner. Jag älskar läppar och ögon. Oh. Och Vilken revolutionerande grej, hörni. ja, men alltså det är verkligen så Jag älskar viktigt, tycker jag. läppar och ögon. Och drag. Och hår. Alltså Nice. här då liksom. Här, inte där nere. Det beror på. Så du, varför, Vi okej, ska inte- vi vad ska- föredrar du? En bush eller Cleant. cleant? En clean. Okej. Håller inte med dig. Så du gillar liksom det här. Du gillar det här. Fast det här. Ja, försök hitta Och den. gärna lite Hitta den. bjällror. Vart är den? Hitta den. Du gillar det liksom. Okej. Var det här en fråga? Jag vet inte. Vera. Pinsammaste mensstoryn. Om du har någon. Ja, jag har en. Jag tänker mig att det kan vara på Det här opassande var- ställen liksom.
Ja, men det här var på ett opassande ställe, väldigt opassande. Det här var hemma hos en person som jag för tillfället dejtade. Och jag låg i sängen och hostade. Och när jag hostade så kom det liksom... Alltså det var som liksom... Hade du inget på dig? Nej. Så du bara... Det var rakt ut. Och det värsta var att det blev liksom, alltså det blev en sån här size På lakanet. Och det rann igenom. Och jag var så här, fuck. Och jag bara... Men var jag du själv precis när det hände? Ja, jag var själv. Och jag ville typ, jag gjorde värsta grejen av det här. Så jag måste ringa 100 vad fan heter det? 1177 vårdguiden och kolla om det är något fel på mig. Och det var liksom en pöl, alltså det var en pöl. Och Det rann vart igenom var det? madrassen. I sängen. Men vart? Hemma hos honom. Hos vem? Hos personen jag dejtade. It was not very cute. Oh my god. Det var så mycket blod. Det var så jävla mycket blod. Jävlar alltså. Men nu får vi rappa på med de här frågorna. Ja, skynda då. Okej, Vera. Har du någonsin varit jätteberoende av något? Ja. Answer is yes. And that is... Snus. Jag snusar Snus. otroligt mycket. Ja. Väldigt, väldigt mycket. Okej, Omar. Hur mycket tar du Ut i i lön. lön? Så här va. Det är väldigt komplicerat. Jaha. För att jag får ingen lön. Och du får typ nästan inga artister. Nej. Eller hur? Dålig fråga mig. Ja, egentligen. Artister får inte lön. De flesta, vad jag vet i alla fall. Arvoden. Va? Vi får arvoden. Ja, exakt. Mycket Vi pengar får- i summor. Exakt. Och det får man oftast, vad jag har hört, 2 gånger om året. Och det är för att, räkna ihop allting så att det blir rätt liksom. Sen så får man de cashen, Så får man leva på den. ja, tills nästa halvår helt enkelt. Och ibland kan det vara väldigt lite och ibland kan det vara asmycket. Men du, vi har fått... Ska vi lämna den här leken nu? Vi hade ingen fler. Jo, vi har en. Ska vi läsa upp dem skitsnabbt bara? Okej. Jaha, var det här den sista? Ja. Omar och Vera. Nämn det värsta och bästa om er själva. Var ärliga. Okej. Det värsta och bästa. Börjar du då? Fuck vad svårt. Det bästa med mig är väl att jag är jätteomtänksam tror jag. Det bästa. Vad är det bästa eller värsta? Bästa. Särskilt med familj och sådär. Men alltså alla liksom. Och det värsta? Det värsta med mig tycker jag är att jag har blivit med åren väldigt dålig på att visa känslor. Inte bra. Inte alls bra. Nej. Jag försöker ändra på det hela tiden och snacka med mig själv jätteofta om det. Men det är så svårt. Jag vet inte varför. När jag var yngre så visade jag känslor jättesnabbt liksom. Alltså hela tiden. Men nu när jag har blivit äldre så gör jag det inte och jag vet inte varför. Nej. Okej, ska jag dra det bästa och värsta? Det bästa med mig tror jag är att jag känner väldigt mycket empati. Alltså jag sätter mig in i folks situationer och jag är sjukt bra på att ge råd. Så bra på att ge råd. Och det värsta med mig själv är nog att jag har jättemycket trust issues. Så heter det. Att jag är väldigt svårt att lita på människor och jag är väldigt skeptisk till folk. Inte att jag är dömande utan mer bara att jag är väldigt så här svårt att lita på folk. Ja. Ja, det var vår sista lek. Och ska vi ta lite... Vi hinner typ 2 frågor och så Ja, tänkte vi bara har säga fått en precis. swish. Ja. Nice. Älskar er. Omar, du är min största förebild. Love you. Thank you. Och Jag dra det tänkte här bara en gång säga till. snabbt en gång till bara. Så glöm inte att swisha om ni har möjlighet till det. Det går alltså till Röda Korset. ja, exakt. Matpaket för personer. Det går, du swishar för rent vatten för 100 personer. Ja, men just nu orkar jag inte säga summan för att hinna. Men i alla fall, det är olika summor här. Och får vi upp till exempel 106 kronor Så är det går vaccination det till för 20 stycken barn. Vilket är väldigt mycket. Exakt, så att om ni åtminstone kan swisha några kronor, Och swisha gör till det numret verkligen. här. Exakt, det hjälper jättemycket, det hjälper jättemånga. Och ja, det är därför vi är här, för att supporta all välgörenhet. Liksom. Välgörenhet. Välgörenhet. Så, Vad ska vi göra nu då? jag vet inte, ut och röja I guess. Skapa kaos. Skapa Och kaos skapa på stan. problem. Blond Det eller är- brunett? Blond. Skojar du? Sett min pojkvän? Ja, faktiskt. Han är sexig. Han är så sexig. Han och gjorde så en låt blond. med mig liksom. Om ingen visste. Hennes pojkvän är han som rappar på min låt La Mesa. Det är den senaste låten jag släppte.
Just so you know. Just so you guys know. Ja, men vi ville väl tacka för oss då. Ja, och det var sjukt kul att göra det här. Det var faktiskt jättekul, jag var jättenervös men det var kul. Ja. Så Det nu måste säger vi vi göra adjö. igen. Följ oss överallt, Spotify, Instagram, lyssna på Hot våra Sauce. musics. Blir Och hot Mark sauce, Rudberg. ja. Ha det så bra allihop. Woo!